Tjena alla fat cowers. Vet ni vad? Det är fars dag på väg. Ganska så snart. Vad ger man till en pappa som redan har allt? Det är ganska tufft. Fast inte nu längre. För vet ni vad? Vi har tagit fram ett kanonpresentkort som alla älskar. Ett kort som funkar till världens premiumprodukter som en pappa bara älskar. Ett kort som är ganska snyggt. Väldigt snyggt får jag säga. Känns exklusivt redan i handen. Och vet ni vad? Ni laddar det själv med 100 kronor, från 100 kronor uppåt till flera tusen. Ni väljer värdet. Pappan går in, köper det köttstycke som man vill, önskar och får som man inte har köpt innan. Så vet ni vad, gör en pappa riktigt glad nu. Köp ett presentkort från oss, gå in på sidan så ser ni hur man gör. Tja!